årets kusk. Galan alltså den 10 februari. Gå in och rösta på årets häst också, apropå Nuncio till exempel, så kan du vinna två biljetter till nu, V753. Dagens gulddivision, mindre än 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg hästarna i V75s tredje avdelning. Det börjar med galopp för nummer 12 Nahar, samtidigt som nummer 6 Olympic Kronos tar hand om täten. Galopp också för nummer 2 Västerbo on the News som galopperar. 2 Västerbo on the News och nummer 12 Nahar. 2 utav de mer betrodda hästarna i det här loppet har alltså galopperat. Det är samtidigt också som Kim Eriksson plockade upp nummer 8 Anna Mix och placerade henne sist i fältet. Nummer 6 Olympic Kronos leder ett utdraget fält ut på den första långsidan. Det är med nummer 1 Alabala Kaitos i rygg på ledaren. 1 i andra på nummer 5 Playing Tua. 500 meters passering 1.10,2. 1.10,2, men då ska vi också ta med i beräkningarna att Berlino B öppnade snabbare i V75s andra avdelning. Det här är ju en helt annan kaliber på de här hästarna. Det bakom följer alltså nummer 1 Alabala Kaitos som är i ryggen. 5 Playing Tua som etta i andra på blev pick för Thomas Uberg i den där positionen. 9 Nothing But Class längre ner, 3 Class Book och finns som 3 i andra spår. Det är en bra position för Örjan Kihlström. Samtidigt som nummer 4 Flex Lane finns som 2 i andra spår för Adrian Colgini. Sist alltjämt nummer 8 Anna Mix. 1000 meter 1.12,4 med nummer 6 Olympic Kronos i täten. Kollar vi längre ner i fältet så hittar vi nummer 10 springer om just nu som 4 i andra spår. 3 på inen 9 Nothing But Class längre ner i fältet nummer 7 Dreams Take Time. Följde bakom av 11 Obi-Wan och en sladdande 8 Anna Mix som är till och med någon längd bakom nummer 11 Obi-Wan här med 800 meter kvar. Nummer 6, Olympic Kronos. Ledaren ska ut på den sista bort till långsidan. Ett Alabala Kaitos finns i ryggen. 5 Playing Tuba i andra spår. Är någon som attackerar? Ja, möjligtvis då Kihlström som är på väg här med nummer 3, Claes Bokel. Det är när 4 Flex Lane flyttades ner på innerspår så blev det köra rakt fram. Kihlström nu på gång i tredje och rundar en trött 5 Playing Tuba. 6 Olympic Kronos som leder loppet på väg in i den sista svängen. Det är alltså 88 oddser där framme. Totalt ospelare på V75. 6 Olympic Kronos som leder. 3 Claes Bokel tar upp jakten. Luckan har kommit för nummer 1 Alabala Kaitos. En 1% på V75. Längre ner finns nummer 10 springer om. Liksom nummer 7 Dreams Take Time. 11 Obi-Wan provar också. Det är bara upploppet kvar nu. I V75 tredje avdelning grepp i andra spår för nummer 1 Alabala Kaitos. Fortfarande Alabala Kaitos 9 Nothing But Class finns i bakom. Kommer nu invändigt. Långt utspurt där också nummer 10 springer om. Flera med chans. Liksom kommer Obi-Wan. För Flemming Jensen. Han satt blick stilla. Bara först, nummer 11, Obi-Wan. Och vi får jätteskräll på V75. Say what? Ja, jag vet inte, vad ska man säga? Vilket roligt lopp, ja, säger jag. Det var ju jättekul för alla som sprack på V75. 1%? Du är ingen spelare, du. Nej. Det var jag håller med dig. Det var roligt för att jag sprack på V75. Patrik, det var rafflande. Patrik. Ja, jag är med. Obi-Wan vinner till 1% på V75. Och till 42 gånger pengarna. Och det där är väl lite grann av Flemming Jensen också i ett nötskal. Han var ju liksom så där som han kör sina travlopp. Ja. Han sladdade en längd bakom klungan. Så han en längd ytterligare bakom till Anna Mix. Så det var ju liksom de två som, ja, de var väl aldrig med i matchen på något sätt. Men gissas vad gick Obi-Wan till slut. Ja, men verkligen. Och vi tittar lite på Anna Mix bakom Obi-Wan också. Anna Mix som, ja, gick 12-4. Hon är fullt på att hänga med de andra. Mm. Hon går 12,5 sista varvet. Jag klockade henne, Anna Mix. Utan att vara sådär så att det slog några gnistor om henne som var. Men hon var helt okej, okay, men ja, jag vet inte vad jag ska säga. Obi-Wan var ju mycket bättre. Mm. Det är funksgräns som heter Duga. 11 år är han, Obi-Wan. Är ni med på den här nu då? Mm. Kraften är fortfarande med honom. Ja, det är Star Wars. Bra, Micke! Ja, men du har rätt gamla barn också. Ja, men jag har följt allt det där. Ja, okej. Ja, 11 Obi-Wan, en superöverraskning på V75-spelet tillsammans med Flemming Jensen. Som har en möjlighet till att, men på många vis superöverraska idag. Det är ju han som har den egentliga utmanaren till Arrow the Baron, nämligen...